Hi. God damn it! Fuck it! Get up, Jason. Find them. Kill them. Jaha. Det är bra. Yes. Kill for mother. God damn it, har någon fitta redan spanat som Tommy? Anton. Jag är död. Ja. Oh. Och han gör ingenting. Han som spanar som Tommy. Han gör ingenting. Nej! Enligt hans fucking spelarnamn så är han en 88. Vilket betyder att han är dum i huvudet. Inte för jag vet vad åldern har med det att göra. Jo, men han är 30 bast gammal. Han kan inte spela ett fucking tv-spel. Du är en idiot. Wow. Ja. Hej, Henke. Han bara står och stirrar just nu på fönstret. Fan är hans problem? Kom med mig. Fan. Hur ska Mina? Mina? Ja. Let's go. Hej, hej. Har ni kul där inne? Väldigt. Nej, inte du. Du tror det är en sån. Wow! Du bara fucking tog det där. Mhm. Och du tror att du de ska... De är där inne. De är där inne. Två stycken. I sängarna, eller? Jep. Eller jag tror åtminstone sängarna. Kolla andra huset. Jag hör någon i alla fall. Där var det en. Den andra är i sängen precis framför. Så där är jag. Inget av värde här. There you go. You're welcome. Tack. Jag tänker inte avslöja er två killar, men alla andra, fuck them. That's my special boy. Thank you. Well done. Och det är mestadels för den här fucking 30 bastiga, typ halvvägs till döden, fittan tog min chans att spela som Tommy. Så jag är fucking bitter. Tänk om det var Tommy Dreamer man spelade som. Här kan det vara. Det har varit awesome. Vad fan? Oh. Eller nej, vet du vad som har varit coolare? Fuck, Victor. Han är här, han är fucking en jävla oro. Vad du fuck! Victor, vet vad som har varit coolare? Vänta, så. They want to hurt you, Jason. Don't ja, vad sa du? Om att istället för att spela som Tommy, alltså fucking Run. Tommy det här, så spelar du som Tommy Wiseau från The Room. I did not hit her! That's bullshit! Oh, hi Mark!
Oh, hi, Jason. You cannot die. You can never die. Oh, gud. Gud. Det är fucking han som är här för att rädda era liv. Tommy gör ingenting. Sui kuk. Vänta, jag uppsäger rart. Du vet bron där du dödade mig, Victor. Ja. Han är typ där. Okej. Fan vad ond du är. Don't fuck you! They deserve to die. Make them suffer like we. Det här hände för att jag tog dig. Jag vill bara se Tommy dö. Det är något som är viktigt för mig. Han har inte ens vapnet. Nej, för att han använde upp det som en idiot. Good fucker. Oh, jag är död, Oh, fuck. Vet du hur du dricker svar? Det kommer bara plats på en inget snabbt. Make them suffer like we did. Mm-hmm. Jag hade fusen. Ja. Jag sprang och letade sönder efter huset. Vad sa du att han var nu då? Jävla Tommy. Var är han? Han är vid en väg. Ja, men fan. Se. Fucking, jag tror han är på andra ön. Han springer som en dåre så du bör kunna se han. Vänta, nej, jag tror inte jag vart där. Ja, jag ser honom. Ja, han springer som en jävla galning, fan, vi upptäckte direkt. Han har en fucking fed yxa och springer ner för motorvägen som jag... jag tror han är sjukare i huvudet än vad du är. Ah! Han är uppe på kullen där vi var, Enke. Det var rätt spännande gameplay ändå. Helvete. Victor fucking hotade mig ut från fönstret. Var är han? Han är framför mig. Ja, där är du. Ja, jag menar du alltså. Va? Ja, just det, han har ju... Och en kniv. Han är knullad alltså. Inte vägen. Ja, särskilt när man möter Dram Jason. Nu är han död alltså. Va? Han missade bara. Vänta, va? En kniv. Victor! Han har en kniv. Så kolla nej, Tommy, jag sprick. Kolla, jag sprick. Fast travel, Victor. Ett spjut! Du fick alla, grattis. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Jag är mest som biter över min död. Hur dog du? Jag dog som en bitch. Mommy is proud.